Hej, det är Lisa Hellberg här. Ni kommer att se mig i en intervju med Jan Wikström. Mycket intressant, tror jag. Det är alltså jag som är Wikstrand. Det är han som är Nils Erik Wilhelm Hellberg. Om jag har räknat rätt så har 11 personer totalt sett varit ordinarie medlemmar i Winrex. Och det betyder att en del har gått ut och in. Och nu är min chefsfråga till dig: hur väljer man sina medarbetare som ansvarig för personalfrågorna i Winrex? Väljer man kompisarna eller väljer man de som är vassast musiker som passar dig? I vårt fall definitivt kompisar eller sådana som vi tycker passar in på liksom rent som profiler, och ibland har vi nu tittat lite för lite på hur de egentligen spelar och haft anledning att ordna det faktiskt. Okej. Jag ska inte be dig nämna några namn. Det kan vi göra med. Han blev bättre sen. Jag har ett vittne här. Jag tycker jag såg Jalle Olsson här som började spela. Var är Jalle? Hallå Jalle. Före detta trummis i filmen. Ja, vad trevligt att säga det här. Som alltså inte ens kunde fälla ihop sina trummor. Är det sant att Sticky Bomb började som praktikant? Nej, han är oavlönad man i alla fall. En skillnad mellan lön och icke lön på den tiden var väldigt liten. Jag var lumpen och var väldigt, väldigt glad att få komma ut och spela och fick vad nu heter fritt från lumpen och sticka ut och spela. Och då var det ju inte trummor, utan som kännarna vet så var det maracas som spelade. Så det var en kort, intressant period i Winrex historia när vi hade både Jalle där borta på trummor och så Sticky Bomb på maracas. Heta namn så att säga. Han blev ofta misstagen från någon, att man hade kommit upp från publiken. Det är faktiskt sant att de försökte slänga ner honom flera år. Nej, så var det inte. Det var bäst att ta bort den här präktiga omställningen. Går du inte till överdrift lite grann när du förra året taxerar för 700 spänn? Är det inte så show-off? Det var... så bra koll har jag inte, så så jag blev rätt överraskad. Jag tror att det var i alla fall några nollor som fallit bort där, men det var tydligen så, ja. Jag har ett företag och det året har jag tydligen inte tagit ut någon lön och inte jobbat nästan heller. Det är ju så det är, man ger ju inte ut skivor varje år. När inte jag ger ut skivor och tar ner så tjänar jag ingenting heller. Det är en skrivet i Göteborgsposten som skrev, det är inte så himla länge, som skrev: Nisse Hellberg, en whisky stin reinkarnation av Edvard Persson. Ja, men hallå. När de går så långt, alltså, kan man, det var ju bara kul, för då är de, har man ju engagerat. Jag kan bli väldigt engagerad. Jag har liksom problem till och med att lyssna på skivor och se film på kvällarna, för drömmer om det dominerar liksom, om det har gripit mig. Likadant om man är engagerad i ett fotbollslag, MFF då i synnerhet, så blir man, det är lätt att det tar över. Alltså. Du verkar ha liksom ett stort hjärta för klubben som annars präglas av högmod och arrogans och aldrig levererar. Du finns kvar där som en av de sista entusiasterna som man vill. Det är väldigt, väldigt många. Det roliga med fotboll är ju att det liksom går upp och ner. Det är ju klischéer. Man
Och man kan inte förvänta sig att det bara ska gå upp. Det kan gå lite bättre än vad det gjort på sistone. Men egentligen går det inte förklara varför man är intresserad av fotboll för någon som inte är. Det finns ingen liksom liv och reson att man ska vara så engagerad i vad man har välbetalda ungdomar springer över vad det är. Nej. Om golven studsar in eller ut. För att tänka sig alltså, både Expressen där jag korar hjältar genom historien. Du gav några glimtar av fotbollsspelare då som du tyckte var helt fantastiska. Till att du drabbades av en stund så dåligt omdöme och tog upp Staffan Tapper till sig. Det tyder på att du är verkligen en FF. Staffan Tapper går ju bara från klarhet till klarhet. Han är en av de som har gjort det mest mål i MFF. En av de bästa MFF-arna någonsin. Och han har nu en helt dominerande ställning i klubben och tagit fram en fotbollsakademi för ungdomar. Så att, det är den där straffen du tänker på. Men det var ett bra slagen faktiskt. Det var bara givet tid. Så grundlade du naturligtvis detta intresse ungefär när du kunde krypa. Jag har läst en intervju med dig att du spelade med dig själv 2 gånger 45 minuter. Ja, ja jag levde in en... Med kommentar och allting. Ingen låtsasvärm, men det gjorde jag verkligen. Så jag blev tröstad av någon som sa att det är många, bland annat Per Gessle, som har levt i likadant parallellvärlden när de var små. Och det kanske beror på hur många lekkamrater man har. Jag hade inte så många och det var inte bara fotboll alltså, utan det var agentserier, Mannen från Ankel. Bara i 50 minuter, då lekte jag Mannen från Ankel i 50 minuter. Fotbollsspelare har jag aldrig varit och slutade när jag var 12-13 år just för att det var så långsam och oambitiös kan man säga. Och sen började jag från 40 igen så att det var ju... Men om jag inte såg rätt så spelade du fotboll söndagar klockan 10 också. Det är ju hemma då. Vad är det för sammanhang? Ja, det är ett gäng som är väldigt löst sammansatt. Det var spelars fotboll vid den tiden, oavsett vem som helst skulle komma dit. Bara lägger man upp där nu också? Ja, ibland. Var det här som Hans Werthén gav upphov till? Jaha, ja. Okej. Jag hörde det på min radio, jag hörde det här om dagen, en röst som sa att vår fina ungdom inte bara kan gå och slå dank. Men jag vet vem han var. Och jag vet hur han vill ha det. En lydig och snäll och trevlig nisse som bara gör det han ska. Men det vill inte jag. Tre gånger, jag vill inte jag. Då slår jag hellre dank. Det är jävla där att spela trummor. Fortsätt. Det här var bra. Och jag vet hur han vill ha det. Han vill jag ska ta ett jobb. Där någon sitter och mår jävligt bra men när jag mår sämre dag för dag. Eller vill han jag ska läsa med ett universitet, sitta där och kämpa med nästa tenta med mina nerver på min år. För det vill inte jag. Ha strategi som inspiration. Jag kommenterar att jag tycker det är en ganska ungdomlig text. Ja. Men jag brottas med den här problematiken fortfarande därför att jag inser liksom att alla kan inte slå dank. Då hade vi inte kunnat ha något rum att sitta i här ens liksom så här. Men samtidigt så tycker jag att det är överdrivet ibland på min historia här att man bara lever för att jobba. Det kan inte vara livets mening, tycker jag inte. Claes Rosenberg och jag som bildade Wilmer X, vi hade alltså Wilmer X, vi visste inte riktigt vad det skulle bli. Det var bara någon spelning, möjligtvis en skiva. Men vi var också intresserade av serier och vi hade gjort ett julspex. Så det var rätt så mycket ihop där under ett år eller två. Och den här tidningen startades då för alla glada amatörer. Och vi slog ihop ett manus och jag tecknade det. Och det var jättekul. Det är otänkbart att du skulle ta upp en sån grej idag. Göra något nytt med din tecknande konstnärliga förvåg. Nej, man ska väl aldrig säga aldrig. Jag vet inte, jag är rädd att jag har höga krav för att det blir rätt bra på det här hantverket att göra skivor och musik tycker jag. Så att jag måste liksom upp i den nivån i vad jag än gör. Nisse Hellberg. Applåd vill jag avsluta med ett bevingat ord som heter kul att ses. Tack.